Alltså frihet, det är ett sånt stort ord egentligen. Men för mig så är frihet att få chansen att utmana. Det är egentligen oavsett vad den gäller. Och jag har märkt att i min värld så har jag lätt kommit på en massa... Alltså jag får mentala omöjligheter. Och att få komma förbi dem är för mig frihet. Jag var som igår, var på konsert och det är på något vis det här med tillgänglighet som har varit en viktig faktor. Jag tycker jag hamnat lite på svaj. Det är liksom inte det här som alltså det drivet. Och det som är så häftigt när det kommer till att försöka alltså vidga de här vyerna eller det som är för mig tillgänglighet i alla fall. Alltså de stora sakerna tycker jag händer på privat väg och det tycker jag är rätt intressant. Alltså samhället säger att man gör, men i slutändan så händer det inte så mycket som jag skulle vilja. Det är en grym frustration. Jag kan bli vansinnig ibland. Men jag blir också glad när jag ser att det händer saker. Och som igår när jag kom, jag köpte biljett, kommer dit och så bara, tyvärr, det är fullt. Nej men vadå? Jag har ju köpt en biljett. Jag ska... Nej men handikappplatsen är full. Nej. Jo. Ja men då ska vi se om ni kan sitta någon annanstans. Ja men konserten börjar ju nu. Alltså, ja men vi får se. Ja, men kan vi inte gå ut? Nej. Och då blir jag andas, gå därifrån, låta andra ta det. För då, jag blir så jävla arg. Den känslan är, satte Saga i knät och så åkte vi iväg, bara hon och jag, och var uppe och gick i skogen. Alltså det var en religiös upplevelse. Det var helt fantastiskt, jag blev tårögd. Precis så var det. Helt otroligt. Nej men det är, alltså, försöker man förklara för folk, det går fasen inte. Det gör inte det. Se dit, och nu vill jag komma nära. Zooma in och så kommer jag nära.